AI-oro, en noteringsvåg som rullar in och jobbfredag. Varmt välkomna till Börsfrukost. Det är fredag den 5 juni och bredvid mig sitter Max Mathiesens investeringsansvariga Daniel Ljungström. Varmt välkommen. Tack så mycket. Väldigt roligt att ha dig här. Väldigt roligt att också kunna berätta att vi i kulisserna har Tångens vd Nina Bergman. Hon är med oss efter klockan 9. Inte lika kul att titta på börserna i Asien. Vi ser stora nedställ. AI-oron sätter än en gång prägel på humöret. Visst är det så? Efter varje så här bra period med lite så här AI-tryck så blir det lite AI-oro. Och det där tenderar att komma så här några veckor efter varje rapportperiod och då känner man så här, investeringarna har blivit så stora, värderingarna har blivit så höga. Och nu laddar vi ju på med ett par stora noteringar på det också. Och då kan man väl tänka sig att det krävs inte så jättemycket för att det ska skapas lite oro. Igår kom Broadcom med en rapport här, eller kommentarer i varje fall, som fick marknaden att svaja lite grann. Mm. Men hur tänker du på marknadssentimentet nu då? Jag tänker så här att AI centralt är ju fantastiskt spännande och det kan man väl konstatera efter förra rapportperioden att AI utvecklas mycket, mycket fortare än vad marknaden och analytikerna kunde förutse. Så vinsterna har ju egentligen ökat snabbare än värderingarna. Så värderingarna i liksom kärnbolagen är inte så höga. Å andra sidan så har ju den där chocken eller överraskningen lett till att man letar nästa generations vinnare lite här och där. Så det har ju blivit en hype, en jättehype. Och det finns ju fog för hypen i många avseenden. Men bredden i hypen är kanske lite väl stor. Och det leder någonstans till lite oro också. Mm. Och nu finns det väl en tanke och en känsla att när SpaceX kommer som hade sitt, vad ska man säga, lanseringen började sin teckningsperiod igår. Med jättestora event med alla möjliga inblandade. Då känner man kanske att det är lite väl hett. Tänk att vi ska återkomma till SpaceX alldeles strax. Jag vill hinna rida på AI-vågen. Det gör nämligen Sectras vd. AI är som en enorm våg som rullar in. Ingen vet exakt hur den kommer påverka framtiden. Vi väljer att försöka surfa på den här vågen och justera kursen efterhand snarare än att paddla bakom och kämpa för att komma ikapp. Det här kommer då från Torbjörn Kronanders vd-ord. Sett till siffrorna så får man väl säga att de rapporterar ett rörelseresultat för fjärde kvartalet i sitt brutna räkenskapsår på 209 miljoner, en rörelsemarginal på 20,2%. Orderingången den minskar med 46,5%. Här kan man ha med sig att man hade liksom en rekordorder för ett år sedan. Men vad tänker du om Sectra? Jag tänker nog inte så jättemycket. Det är ett bolag som verkar utvecklas ganska väl. Sett till kursen så rullar det ju på. Och det är väl kul att ett Linköpingsföretag liksom utvecklas gott. Och AI sett till deras verksamhet kommer nog sannolikt vara en ganska stor del. Så det är väl en del av AI-vågen kan man väl kalla det då. Att det påverkar även den här typen av bolag. Och deras verksamhet gynnas väl av den typen. Sen dyker frågan upp i vårt fall också, så här, hur använder vi AI? För oss är det mycket svårare, men vi är inte i den typen av teknik. Så att, okay. Men har du några tankar om, känslan är ju att alla bolag använder ordet AI nu i sin kommunikation i ett försök att rida på vågen. Kan man särskilja det på något sätt? I deras fall kontra andra bolag. Jag tror nog så här att man förväntas nog ha en åsikt och en uppfattning om AI. Men jag tror att sett till hur en verksamhet fungerar i många fall, då kan man nog konstatera att där finns väl en risk i den här AI-vågen att det tar längre tid att börja implementera AI som användare. Medan den superstarka våg och den kärna och där vi ser att det skapas pengar idag, det är ju att bygga datacenter och liksom den typen av basindustri för, alltså AI-fabriker mer eller mindre. Själva användning och hitta lönsamhet i det tar nog lite längre tid. Men man förväntas, och det finns nog en förväntan från investerare och andra, att det här är någonting man ska anamma. Och det är nog klokt att anamma det. Men vad säger du om liksom den här hypen? För jag tänker att vi har ju fått en risk-on-känsla. Vi ser SpaceX kommer till börsen i USA. Vi har Tången som kommer nästa vecka här. Nordtech är på G i Sverige.
Hypen, om vi tar AI-hypen, det finns ju en AI-hype. Den hypen handlar ju väldigt mycket om att man har sett vilka kapacitetskrav det finns när det kommer till AI. Man har sett vad nya generationers AI-modeller kräver. Man ser att här behöver vi kapacitet, så nu är det ju en jakt på att skapa kapacitet. Tittar vi på användningen av AI, där har det inte gått, vad ska vi säga, lika bra. Det är inte lika lönsamt, det är inte lika positivt. Men likväl då, det har blivit en hype, för man ser att det skapas resultat, det skapas vinster och det skapas, vad ska man säga, förvånansvärt stora vinster. Börsen har gått upp och nu ser vi också att det börjar komma lite bolag till börsen som ser att det finns ett läge. Man kan väl säga att det här IPO-fönstret öppnas lite grann och då kommer det lite bolag till börsen. Vilket är kul och det skapar också lite intresse och lite hype i sig. Ja, det är kul och det är också kul att Stockholmsbörsen nu har hunnit öppna. OMXSPI och storbolagsindex är ner ungefär 0,1%. Sectra ser vi backa närmare 3%. Xspray, där har vi faktiskt inget avslut än, men ser ut som att aktien rasar ungefär 23%. Forskningsbolaget har fått nej på sin ansökan från FDA. Den här aktien följer också kraftigt i höstas när man hade en försening från FDA. Castellum backar svagt lite mer än börsen i stort. Där så har Roger Akelius sålt en 10% av sitt privata innehav i bolaget för att omallokera. Vi ser att Leif Synnes köper aktier i Svea Fastigheter som är upp närmare 1%. Vi har fått lite förändrade rekommendationer. Storbanken SEB höjs till köp från DNB. Berg gör motsvarande för nätmäklaren Nordnet och så ser vi att Nordea höjer Sinch från behåll till köp. Det här ger också positiva avtryck i kurserna. Jag vill också passa på att tipsa om senaste Finansmagasinet. Just om man kanske är intresserad av fastighetsaktier. Vi har bland annat en analys av Balder som ju precis har bytt vd. Och nu vill jag byta lite fokus till, vi pratade om noteringsklimatet precis innan börsöppning och på fredag så kom ju tången till börsen. Igår fick vi veta detaljerna. Teckningskurs 67 kronor per aktie. Det här motsvarar en värdering på 3,8 miljarder kronor. Nina Bergman, vd, välkommen hit. Tack så jättemycket. Varför börsen och varför nu? Men varför börsen? Det är egentligen för att öka synligheten. Vi investerar i bolag och vi tror att det möjliggör att hitta ännu fler fina bolag. Och sen så är det också för att bredda liksom ägarkretsen, få in starka ägare på lång sikt. Ta nästa steg egentligen. Behövs en till serieförvärvare på börsen? Ja, tången behövs. Ja, men vi tror att ett bolag som har liksom sunda bolag, fokus på liksom kassaflöde, stabila bolag med fokus i Norden, det behövs. Och vi tror att liksom modellen fungerar och att vi kan bidra. Historiskt har ni förvärvat i väldigt bra multiplar. Ser du att ni kan liksom fortsätta ligga här i kring och liksom, vad är hemligheten? Ja, men vi tror att vi kan fortsätta att ligga där och vi har ju ett gäng dialoger igång så vi har ju ganska långa relationer. Mycket gör vi utanför mäklarmarknad vilket gör att vi har en tidshorisont på 2 till 3 år framåt. Och de dialogerna vi har ligger kvar på nivå som vi har förvärvat på innan. Vi tror att hemligheten, eller det som är många duktiga liksom konkurrenter och liksom peers också, men det är att bygga relationer över tid och liksom komma fram till bolagen som vi ska sälja. Jag funderar på, det är liksom många som pratar om att det är väldigt svårt att bygga kultur. Vi har väldigt många serieförvärvare på börsen, men att det liksom är just kulturen som har gjort att Bergman Beving har lyckats, Lagercrantz. Hur ska ni lyckas för att bygga kultur? Jag tycker väl att vi har lyckats att bygga kultur och det är både liksom Tången och våra bolag. Det handlar väldigt mycket om att hitta bolag som har en ledningsgrupp som liksom vill samma sak som vi. Som har liksom, man jobbar hårt och man vill framåt och nyfikenheten i det. Så att ledningsgrupperna och det lokala ansvaret är jätteviktigt för att ta det här framåt. Och vi har ju ingen i våra liksom bolag som har lämnat egentligen. Så jag tycker att det tyder på att man vill fortsätta.
Daniel, vad tänker du? Jag tänker just i liksom serieförvärvare, i att bygga kultur. Det är ändå många bolag som ska in under samma paraply. Absolut. Sen kan man säga att ni har ändå någon form av inriktning som gör att man satsar på att fokusera på viss typ av affärsmodeller. Och då kan man väl konstatera att Tångens bolag som de förvärvar, de har en affärsmodell eller affärsmodeller som är lite lättare att förstå och ta till sig än om vi tittar på SpaceX som har en betydligt mer omständlig affärsmodell. Och jag tror det som kanske är lite tacksamt är att man kan jobba med marginaler och man kan liksom växa sin affär på ett stabilt sätt. Så det är väl positivt. Sen är det ju hård konkurrens. Och de bolagen vi förvärvar, vi har ju tydligt fokus på regulatoriska bolag som verkar inom den branschen. Och med den portföljen så ser vi att vi har mycket lättare att nå fram till nya bolag. När vi har ett Selab, vi har ett Malux till exempel, då är liksom, man kommer in i ett kluster med samma typ av kompetens. Ja. Men hur många budgivare brukar vara med? Vad är det som gör att ni vinner affärerna? Men ibland går vi ju helt utanför, då är det bara vi. Och sen så är det ju många andra bolag som kan liksom ha uppvaktat säljarna också. Jag tror det handlar om, alltså det är ju företagare som säljer sitt livsverk. Och det handlar om att skapa förtroende för att vi ska fortsätta på den resan som de är. Det är ofta bolag som är lite mer på landsbygden eller utanför liksom storstäder. Att vi ska fortsätta jobba med deras kunder, deras anställda, finnas på orten. Så att liksom ta arvet vidare. Det tror jag är jätteviktigt för de som säljer bolagen. Men vill man helst, det här är kanske lite bredare fråga, men vill man helst vara den som uppvaktar eller blir uppvaktad? Alltså finns det en poäng i att gå och hitta bolag som kanske egentligen inte ens vill bli köpta? Ja, men det tror jag. För att man kan ju, det där första samtalet kan ju väcka en tanke och så fortsätter man att liksom ha en dialog. Det kan ta 1 till 2 till 3 år. Men då liksom lär man känna varandra, man lär känna kulturen, man ser liksom hur bolaget utvecklas under längre tid. Och det reducerar ju också risk. Så vi tycker att relationen blir mycket bättre när man sitter så här och dricker kaffe ihop utan att det finns en mäklare vid sidan om. Sen har vi jättebra relationer med alla typer av mäklare också. Men... Daniel, har du några tankar där? Jag tänker nog så här att det som kanske är lite utmanande när man väl kommer till börsen, det är ju den här konkurrensen om investerarna. Det finns ju ganska många bolag som är noterade. Det handlar om att synas till viss del. Om vi drar parallellen till SpaceX igen så kan man ju konstatera att Elon Musk han har jobbat för ett snabbspår in i vissa index. Han kommer åt indexfonder och indexflöden. Och det kommer kunna hålla upp ett SpaceX medan ni kommer få kämpa för investerarna. Och det är en tuff utmaning, men jag tror samtidigt att många bolag mår ganska bra av att vara i en noterad miljö också. Sen ser vi att allt fler bolag stannar utanför börserna allt längre också för att kunna utvecklas utan de regulatoriska kraven börs ställer. Och jag tror att det handlar om att fortsätta göra det man gör och bevisa sig över tid. Då kommer liksom investerarna dit också. Men vi pratar ju jättemycket om värdering. Vi tittar på SpaceX. Nu vet vi ju att ni värderas till 3,8 miljarder kronor baserat på teckningskursen. Det här är ju ändå en lägre värdering i förhållande till peers. Innan du har kommit till börsen, vad tänker du om er värdering? Ja, men jag tänker att marknaden sätter värderingen och det här är ju bara starten. Alltså vi kan växa in i en annan värdering över tid, men marknaden sätter den. Men jag tänker att det också finns en poäng i att vara lite billigare till en början just för att få upp ögonen. Ja, absolut. Det är ju med i liksom värderingen. Och hur många potentiella förvärv tittar ni på? Finns det en oro att man går för fort fram? Nej, vi har legat på samma nivå, så vi har gjort 4 till 6 om året. Och det handlar om att göra rätt förvärv, att lära känna bolagen över tid. Och sen när vi väl har förvärvat, att vi ska hinna integrera och jobba med bolagen. Och den här takten har vi hållit och det tror vi att vi kommer fortsätta att göra. Och det är väl det som är liksom nyckeln om man tittar på de andra liksom konkurrenter eller liknande bolag. Det är att göra samma sak över tid, att inte springa iväg. Och att vara väldigt disciplinerade i värderingen och i skuldsättning. Så för oss, vi har en låg skuldsättning och det har alltid varit jätteviktigt att ha en stark balansräkning för att stå starkare alla tider. Har ni sålt bolag? Vi har sålt en mindre del av ett bolag som var en del som vi visste från början att det inte skulle med. Okej. Men det
är ni... Vi är EV-ägare, så EV-ägare. det finns ingen liksom plan på att sälja några bolag då. Så liksom, har ni några historiska nitar i bagaget? Nej, vi har bolag som kanske inte har utvecklats riktigt så som vi har tänkt oss, beroende på hur liksom konjunktur och marknad har utvecklats. Man ska också komma ihåg att det har varit stökiga år som vi har funnits inom. Och det tror jag att det kommer att fortsätta vara. Det handlar om att kunna agera, ligga nära bolagen och jobba med att faktiskt vända negativa trender. Ni kommer till börsen på fredag. Ni har ju, det är flera bolag som kommer till Stockholmsbörsen. I USA är det ännu fler bolag som noteras nu. Vi har ju SpaceX som kommer snart. Tog den här... Samma dag faktiskt. Ja, men är det bekräftat att det är? Jag tror att det är bekräftat. Så det blir spännande. Det är lite olika värdering får vi ändå ha med oss där. Men jag tog den här grafen från Anders Rudolfssons morgonbrev. Det här är alltså hittills i år i USA så har vi haft 40 noteringar. Man räknar på att det kommer bli någonstans runt 100. 2021 kommer vi ihåg 261 noteringar i USA. Jag tycker att det är en ganska trevlig utveckling, måste jag säga. Om man tittar på 99 och vi tittar på 2021 i de här så ser man ju att år då börserna står väldigt, väldigt högt och det är väldigt hett. Så tenderar man att notera väldigt många bolag och i Sverige noterar man, vill jag minnas, ungefär 115 bolag 2021. Och det är svårt. Problemet med så många bolag på den svenska börsen, det är så här, vem ska hitta alla de här bolagen? Vem ska investera i dem? Och det visar sig senare att det där blev lite av ett problem. Men en viss typ av tillförsel till bolag hela tiden tycker jag ändå är sympatiskt och bolag ska komma till börsen och handlas och tillgängliggöras. Jag kan tycka att det visst är lite tråkigt att så många bolag kommer i senare fas till börserna, för det gör ju att investerarna, alltså de aktieinvesterarna, får inte ta del av samma utvecklingsresa. Om vi tittar på Spotify, Klarna och andra som så här, de är ganska mogna när de kommer till börsen. Det är kul om det kommer lite bolag som är unga som har tillväxt kvar tidigt. Några tankar? Ja, men vi tycker att det har varit ganska avvaktande på noteringar, så att vi tycker att det är väldigt positivt att det är fler bolag som ges möjlighet att komma till börsen. Vi tror att det är också ett större fokus på bolag som faktiskt har ett liksom lönsamhet och kassaflöde. Det är lite annan typ av bolag än det var då, Så är det. 2021. Men man läser värdet av en vinst. Ja, men vad säger ni? SpaceX, där är det ju inte så jättemycket vinst. Roadshowen har ju börjat. Goldman är ute och säger att SpaceX AI-del kan växa med 100 gånger nu på bara några år och blir det då intäktsmässigt största benet. Ja, alltså det ska man nog säga vid en börsnotering, och speciellt om man är med och tar bolaget till börsen så kanske man har en positiv vy. Här pratar vi om datacenter i rymden. Det är ju ganska avancerat och jag tycker att det är lite svåröverblickbart vad potentialen är för datacenter i rymden och mycket annat. Och det är väl det som gör också att det blir lite oro till sist, att det blir svårt att ta till sig. Det är jättestora summor i det fallet. Det är en superavancerad affär. Det är ett Nvidia till exempel som är med och äger lite grann som gör att man kanske får sälja lite chip och så vidare. Så att det är komplext. Och jag tror att komplexiteten är det som skrämmer. Och tittar man till 2021 så var det också komplexa bolag som kom till börserna. Så att lite enkelhet och lite vinst är inte dumt. Nej, men absolut. Men det är ju ett häftigt bolag liksom. Sen är det väldigt svårt som du säger att liksom greppa vad det är, liksom, vad är potentialen, vad är möjligheterna. Det är kanske lättare att greppa NFP, dagens huvudnummer får vi säga, den viktiga arbetsmarknadsstatistiken där förväntan är att 85 000 nya jobb ska ha tillkommit utanför jordbrukssektorn i USA i maj. Om det blir så är det ändå ett kraftigt tapp från april som landade på 115 000 nya jobb. Då låg förväntan på 62 000. Jag tror just nu så kan man nog säga att för tillfället så har det varit som så att fokus har varit på de här AI-vågorna, AI-hypen, så man har inte tänkt så mycket makro sista tiden. Men om vi tänker oss nu då att vi har ett problem i Hormuzsundet och inflationen börjar komma upp lite grann, då ska man komma ihåg att USA har i princip USAs centralbank har i princip 2 stycken mål. Och det ena är ju sysselsättningsmålet och det andra är inflationsmålet. Så skulle det komma starka arbetsmarknadssiffror, då kan det nog bli lite oroligt. Det kan spä på oron lite grann.
Vi håller utkik klockan 2:30. Mycket spännande. Stort tack för nu. Stort tack för att ni har gästat. Om ni saknar oss allt för mycket innan Börslunch är tillbaka vid 11:15, då rekommenderar jag senaste numret av tidningen. Sen kan ni såklart också fortsätta följa nyhetsflödet på efn.se eller i appen. Jag önskar trevlig fredag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.